Wheels. Roligt. Ja. Okej, då går vi in. Okej. Vad ska vi göra nu? Nej. Det är svårt. Okej, vi tar den där. Scorpion Fatality. What the? Vad är det som händer? Jag är död. Vad är det här för någonting? Vänta i 10 sekunder. Okej. Vad i hela världen ska det där föreställa? Ja, jag bryr mig inte om det, så för nu ska vi... Impossible can't... It cannot be done. Det kan inte. Vad var det du sa, dumma spel? Det här kan jag klara. Men hur ska jag? Så jag. Nej! Joho! Yippie! Nej. Jag sa ju att jag kunde klara det. Vad ska vi köra nu då? Aj! Spinning glass break. Glass, päronglass. Du är det bästa som jag har haft. Glass, päronglass. Men, Okej. Men, aj! Nu räcker det. Ha! Okej, kanske jag kan göra det här nu. Jag klarar det! Så. Nej! Den där kör jag inte igen. Vad ska vi köra nu då? Oh, don't move. Okej, vi tar den. Jag rör mig inte, sa jag. Hej då, hatten. Ja, nu då. Men vad är det här? Get wrecked, harpoon gun. Jaha. Den där vill inte jag köra igen. Aldrig mer köra. Sword throw. Vad ska man göra på den här? Okej. Hejdå allihopa! Vi ses i nästa video. Hejdå!